Hej alla glada sportfiskare där ute! Mitt namn är Kristoffer och jag kommer från Didriksons. Idag har jag fått äran att få komma hit till Olssons Fiske för att presentera två produkter som jag ska ge lite mer ingående information om. Så att ni är välutrustade och har den bästa plaggen på er där ute nu under vår och sommar. Och den första jackan som jag tänkte tipsa er om det är en jacka som heter Birk. Det är en jacka som är av ett softshellmaterial. Det här softshellmaterialet det är fyrvägsstretch, det är väldigt mjukt, följsamt och skönt att ha på sig. Det är en vattenavvisande effekt på det, det är inga typade sömmar men det kan klara en liten lättare duggregnsskur. Det är en jacka som är vindtät, så den är perfekt när det blåser väldigt mycket. Så blir det blåsigt, du är på sjön eller så, då är den här jackan det perfekta valet för att stå emot vind framför allt. Sen är den också väldigt skön att ha under en skaljacka som ett värmande plagg. Till exempel under en galonjacka eller under en skaljacka. Så då är det eh, den här jackan Birk som är det perfekta valet. Den är mjuk och följsam som sagt. Det finns lite frä, fräcka detaljer med en, en typ av en eh, tejpning på utsidan och även då på, på ryggen som man har ner här exempelvis. Eh, den jackan ska du ha när du är ute nu i vår och sommar. Till det så har vi även eh, ett par byxor som heter Dennis Pants. Och Dennis Pants det är även de byxorna som alla i personalen här på Olssons Fiske går runt i. Perfekta byxor som är lite coolare, det är lite baggy stil, ser ut som lite chinosmaterial. material Fördelen med det här materialet är att det är av Sorona-tyg. Ska jag vara tydlig med att säga att det är av Sorona-tyg? Det kommer från Dupont. Det är ett material som är helt komplett vad gäller att man kan återvinna det igen. Så att det här materialet det har liksom en sluten cirkel på det sättet att det går att bryta ner och återvinna det här materialet återigen. Det är Sorona-tyg. Det är väldigt skönt. Snyggt, fräckt material. Och så har du en också så att den är lätt, skön och töjbar för att det ska vara så bra passform som möjligt. Dennisbyxan den har ingen vattentäthet men den har även här då en, en, en vattenavvisande effekt så den klarar en lättare, lättare duggregn. Den byxan är också perfekt att ha som ett sätt till exempel till då birkjackan exempelvis. Så de här produkterna rekommenderar jag. Och till alla er ute, ett riktigt skitfiske till er. Tack!